Jag tycker nog att, att jag och Birgitta flyttat till Lidingö, just till Lidingö bland det bästa. Jag hade ingen aning om att det är så mycket grönområde, så mycket skog, så mycket det här landet. Och man kan åka ut och träffa kor och hästar. Och det är fantastiskt. Och jag trodde inte heller att den var så stor och omklätt omfång. Det är mycket grönt och det är mycket skog och det är mycket bevarat. Förvånansvärt glad över att hamna på Lidingö till slut. Och jag antar att det här blir min sista anhalt i flyttandet. Därför jag trivs så himla bra. Vad har du haft för relation till Lidingö tidigare? Ingen alls. Det är därför som jag med förvåning säger, åh vad bra. Åh vad grönt. Och lagom med bilar. Och man kommer fram med. Och det här uppe på torget är trevligt. Jag var och hälsade på brandkåren nu söndags. Och polisen hade ställt ut bilar och brandkår. Och där med mitt lilla barnbarn. Och tänkte, en liten stad. Liten. En polisbil här. Det är klart det finns flera. Det är två brandkår. Men det fanns en närhet till folklighet som jag uppskattar väldigt mycket. Framför allt ett grönt samhälle. Storartat, fint, grönt samhälle. I love Lidingö. Jag ska stanna här tills jag dör och titta på kyrkogården bort. Det är väldigt fint också. Jag tänkte, finns det plats för gamla skådespelare? Det gör det säkert. Jag får gräva upp någon annan skådespelare. Något sånt där tänkte jag. Nej, trivs bra. E-M-P-A-T-I. Och så säger jag tre gånger. Empati. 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 Det brukar vara slutorden i mina möten med publiken. Och det är någonting som jag verkligen tror på.